Hallå där, Skoffert och Guldfisken här. Hallå där. Vi klurade ut det, hur man gjorde. Ja, precis. Det tog ganska kort tid. Men avsnittet var lagom långt i alla fall igår. Så att, ja. Det när det var. Man skulle alltså sätta ut en skiva. Precis. Och sen mata den med nya Ender Pearls. Eller Ice of Ender. Precis. Så vi kan göra så här. Vi kan visa. Ja. Ja, jag har stoppat undan allt mitt. Ja, jag har. Så högerklickar man på den så blir den större. Mm. Men klicka bara tillräckligt många gånger, för annars så hamnar du i det ändå helt plötsligt. Jaha, när den är full och sen så nästa sista gången. Så, ja, jag förstår. Ja. Kan det vara så att du råkade göra så kanske? Kanske? Nu förstår inte vad du menar. Jag kanske hade lite bråttom, okej? Okay? Ja, precis. Det är lugnt. Ja. Han var bara inne och en sväng och dödade ända draken där, så att det är lugnt. Ja, jag tänkte. Nej, inget märkvärdigt. Nej. Nej. Ja, nej, men det är väl dags att vi testar och ser vad vi kan, om vi kan stå mot honom. Ja, då kör vi. Ja. 3, 2, 1. I och för sig så kan vi flyga, så att vi behöver inte bygga ut den här, men för det finns ju... Det finns ju inget här. Nej. Men nu ska vi slå sönder dem här och skjuta sönder dem. Vad ska vi döda draken? Ja, vi ska göra det. Inte det där vi är här för, precis. Se fram en pilbåge. En pil. Ska vi döda draken? Oh, han kommer. Jag ska ta sönder de här helgrejerna, men jag måste komma in i min lyxig från en pil, så. För vi ska väl slå sönder de här. Jag får med det, va? För att han inte ska kunna generera. Ja, jag tror att skölden funkar i alla fall. Nu tar jag på dig. Och de här tar man sönder för att... Nej, han är inte genererad. Eller, han genererar från dem där. Okej, okay, då är jag med. Nu kan han inte få upp hälsan igen. Var är han? Okej. Okay. Tror jag inte i alla fall. Min pilbåge här fruktansvärt också. Oj. Jag tar fram mitt svärd. Vad är det? Det stod jag jättemycket skada. Nu fick jag nog. Jag kan inte skjuta varandra också. Ja. Och där spånar det numera Enderman också. Jag behöver ju Enderman, så att... Mm, ja, men det är bra att det funkar. Ja! Fan vad att han inte tar skada nu när det är den jag... Han måste... Det står unknown för mig, så jag vet inte, jag ser inte om det går ner. Jodå, det går ner. Ja, det går ner. Det kanske till och med är bra att döda honom när han sitter där nästa gång, så att han inte... Då vet vi vart alla XP och allting droppar. Mm. Kan dra ner honom med något snäpp till här. Mina pilar är slut. Jaha, jag har... Jag är bolts här. Ja, så. Så, nu. Nu tar vi honom. Snyggt. Oj, så var vi ett hjärta också. Mm. Hur tar man upp det? Det kommer droppas i din inventory automatiskt. Mm, okej. Men vi väntar lite grann med det här Dragon Egg, så inte den... Den kan vi vara där. Vad är det där? Vad? Ja, det är en sån här teleporter. Du kastar in den. Nu försvann det där. Ja, jag fick den. Dragon Heart. Det
Det är väl i ditt i din inventory då? Ja. Ja, det är såna. När du kastar en enderpärla i den där så teleporteras du någonstans. Jag kommer inte exakt ihåg hur det fungerar. Just det. Det har jag faktiskt aldrig sett en sån. För det ska finnas i vanilla också, de där. Ja. Så skevt att titta in i dem bara, det är det. Ja. Ja. Det ska finnas kometer som spånar här också. På något sätt. Det är den som vi tar honom då. Ja, du behöver ha honom som ja, du men... klicka på honom här, så. Jag har tagit mina tre. Okej. Okay. Ja, jag har inte med mig, jag har bara nät och det går inte att ta dem där in. Kom då. Ja. Oj, nu, nej. Är det inte det som är sent till? Jag måste klicka, jag råkar få fram. Vad gjorde okay, du nu? Om man vänsterklickar med den här dislocatorn. Ja. Så skickar du den som du klickar på till den platsen. Sen har vi två sekunder medan jag jobbar. Jag hoppar tillbaka för att se vad som händer. Jag hoppar också tillbaka. Men det har varit nyfiken. Ja, det är visst det. Det är ändå ja. Medan här. Två stycken. Mm. Och de... är arga på dig. Slår dem på benen. Mm, jag vet. Men vilken hälsa de måste ha. Ja, nästan 20 så är det som va? Jag tänkte som inte ditt svärd tog ut dem på ett par slag bara. Nej. Vi satte ut en mjölkkanna här för att vi behövde ha mjölk till tårtorna som vi gjorde. Cookies. Jag fick en Supremium Essence 4 stycken. Draconium Dust 36 stycken. Supremium Essence. Epic Shader Grab Bag. Okej. Okay. Är det någon loot bag av slag? Jag vet inte vad det är för någonting. Draconium, Dragonheart. Jag slänger in det här så. Nu ska jag säga, Vibrant Crystal ska vara först. Då ska jag testa det med kon också här. Sen det borde gå att teleportera bort kon till dig också. Mm, det börjar nog gå, ja. Ja, inga problem. det var lite kul. Då ska vi se här, ska vi ta fram ett nytt nät så jag kan... Nej, inte där. Åh! Tänk om man hade råkat slå draken med den. Oops. Hoppsa. Ja, men det var det. Då har vi... Måste vi bara tänka efter hur vi ska få bort det där. Eller hatch stod det. Man kunde läcka där. Vi måste läsa på. Mm. Då ska vi se här. Use an angel. Ja, jag har gjort det alldeles färdigt boken sist. Nej, för jag blev fastnade på det här med Supreme Armor. Use an angel block. Den har vi gjort en annan ny ö. Travel to the bottom of the nether har vi inte gjort. Diamond chest to bring home. Nej, det har vi inte gjort. Jo, det har vi visst gjort. Vi tog hem fem, eller en i alla fall. Kill Wither har vi gjort, Beneath har vi inte gjort, End har vi gjort, Kill the End Dragon har vi gjort, Collect Dragon's Breath. Nej, det har vi inte gjort. Skulle vi ha gjort det på den draken? Mm, no, vi behöver... Ja. Travel to the End City and the Plain Elytra. Hatch Dragon Egg and Train It. Det har vi inte gjort. Nej. Automate loot bag creation, opening and compression. Det har vi inte riktigt gjort heller. Linken and det har vi gjort. Den har vi gjort. Och reaktorer har vi inte gjort. Nej. Och inga turbiner har vi gjort heller. Men vi har gjort, hur mycket RF har vi per tick? Vad har vi? Vi har... De här är... Varför? Varför lyser inte de där tre? Nu lyser de, okej. Okay. För att de inte har... någonstans att trycka ut energi. Det är fullt överallt. Ja. Ja, men...
Kan vi se hur mycket vi har? Ser vi det här? Ska se om man får fram det. Vi har minst 10 000, vi har säkert 100 000. Men du, bara på de här solcellerna här uppe. Alltså hur mycket vi har stårat? Nej, hur mycket vi producerar för tick totalt. De här producerar ju noll för att det är natt. Jag ska se här. Ja, det är nog inte 100 000 per tick i alla fall, det kan jag säga. Den här ger ju... Generatorerna producerar ungefär 7... Nej, 1000 ungefär. Ja. Vi kan nog ha en 10 000 någonstans i alla fall. Så. Med tanke på att vi har solceller där och de där nere. Ja. Ja, ja. Solar Array Tier 1 Multiblock Structure, det har vi inte gjort. Lightning rod, nej. Collect ore from the void, nej, det har vi inte gjort. Nej. Add a diamond hammer to Tinker's pickaxe to obtain the smashing modifier, det har vi inte gjort heller, tror jag inte. Nej, inte hammer upgrade, nej. Det har vi inte heller gjort. Ja, det är mycket vi inte gjort här. Nej, vi har bara en massa andra dumheter. Ja, precis. Blod och grejer, nej, den här har vi inte gjort någonting av det här. Och Alfheim och Gaia, nej, har vi inte gjort. Draconic, där har vi gjort. Helm, chestplate, blade, boots. Mm. Har du gjort någon pickaxe eller något verktyg i Draconic? Nej. Automate wither killing. Det har vi gjort, typ. Ja, men inte spåning. Nej. Alltså, det har vi för sig inte gjort. Charm of dislocation, nej, charm of dislocation har vi inte gjort. Fill a draconic battery, det har vi gjort, va? Det har vi gjort. Jump between two tame dragons, while... nej, det har vi inte gjort. Dimlet parcels from an enderbrother. Dimlet parcel. Vi har några stycken. Hur många då? Det är lätt som att det var många. Nej, inte så jättemånga, va? 24. Ja. Vi skulle ha en. Ja, men då också. Build a dimension, travel to it and stay for at least 10 minutes. Det har vi inte gjort. Infuse your mush, nej, det har vi inte gjort. Absorber, nej, det har vi inte gjort. Nej. Create near infinite grid power with an ex... Nej. Colossal chest, den har jag sett. Det är ett uppdrag, man ska göra en 16x16x16. Då måste du göra den. Ska man göra en sån? Ja. Fill a quantum storage unit with anything. Vad är en quantum storage unit överhuvudtaget? Du har ingen aning. Quantum storage unit. Ingen extra information om den? Nej, såklart inte. Nej. Men den innehåller 4 stycken obsidian chests i jag gör en sån, bara för att jag är så nyfiken. Gör det du. Quantum storage unit. Vi har alla ingredienserna, eller vi kan göra alla ingredienser, tror jag. Vi måste ha en diamantkista då. Vänta nu, ska se. Hade inte jag gjort lite sådana, en sån har vi gjort. Ja, vad irriterande. Det var massa steg. Va? Ja, vi har... Varför gör jag kistor när vi har massa? Iron. Nu låter min son i bakgrunden. Hoppas han inte stör för mycket. Sparande som jag har gjort redan. Gold heter det på engelska. Vad gör du för någonting då? Jag håller på att försöka bygga en dimensional receiver heter det. Transreceiver heter det.
För jag vill bygga en pryl. Vänta nu, hur många skulle jag ha? Jag skulle ha 4 stycken då. Ah, quantum, okej. Okay. Man kan göra så också. Och sen den fjärde. Och sen ljus på den. Och sen... Så, nu har vi en quantum storage unit. Där sätter jag. Ska vi sätta den? Jag kan gå ner. Den. Här är den någonstans. Tänker att man kan koppla in den till samma system här på något sätt. Mm. Om det nu är... Två sådana. Mm. Oj. Nej, det sitter den här i alla fall. Den får stå här. Ja. Där ska vi ha en till hård disk där sen. Där sätter jag. Quantum storage unit amount. Vänta nu. Aha, okej. Okay. Så den står där. En item antar jag. Av någonting. Ett enda item av någonting. Vad har vi mest utav förutom de här nuggets? Om jag dumpar in all ek i den till exempel. Så kommer ni inte göra oak nuggets, nej. Vad sa du? Den kommer inte göra nej, inte oak nuggets. Men jag tänker att om vi kör så här. En exporter. Nej, en bo exporter. En sån. Nej, vänta nu. Har du... Ja. Den cable heter den bara. Vad ska jag vänta på? Nej, jag trodde att det stult mina delar. Jag ska göra en till powered spawner. Okej. Okay. Då ska jag så här. Så. Om det här funkar. Frågan. Då. Nu pumpar den här in material. Ska vi bara ha en upgrade till den. Stack upgrade. Har vi något sånt? Dark steel. Jag ska ta refined storage är det ju. Finns det inte en stack upgrade till refined storage? Hur ser den ut i så fall? Det just det, och en spawner så är det. Jag måste till the end och hämta en spawner. Kan man inte bygga sån? Inte Borken spawner. Borken spawner. Nej. Finns det inte några till de här external storage, exposure importer? Finns det inte någon här uppdatering till dem? Mm. Uppgradering med det. Jo, du kan sätta speed upgrades och stack upgrades i dem. Ja, men vad heter de då? Är det de här från extra utilities som stoppar i dem eller? De är röda. Jag har fan det va? Just det, ska jag ha en pilbåge så var det. Nej. Nej, det verkar det inte vara. För det här går ju väldigt sakta, den ska ta en i taget hela tiden. Ja, det får väl ta den tid det tar då. Annars, refined. Jag kan hitta något här. Ingenting som ser ut som någon... Jo, men det är de här förresten. Så ser de ut. Ja, men det är en sån som ligger där. Jag trodde det var en... Vi hade ju massan. Jaha, såklart. Mm. Så nu kommer alla skrika på mig.
Du har ju en där i inventoriet. Ja. Nu så tickar det på här. Vi har även speed upgrades här med låsen. Nu ska jag se, spawner. Nej, jag hade den inte i inventoriet, men ändå. Okej, så den här quantum storage som står ovanpå disk manipulator nu, den kommer att rymma ek. Jag vet inte hur mycket, men... Ja, ja. Det blir nog bra. Det avlastar hårdiskan i alla fall. Ja, väldigt mycket. Förutom att de egentligen inte ligger i hårdisken, de ligger här nere, kommer jag på. I kycklingarna. Så det töms ju härifrån. Ah, ja. Så att den quantum storage, det är egentligen som en gigantisk storage drawer. Mm-hmm. Ja, basic, ja. Aha, okej, okej. Då är vi. Men det går för vätskor också om man hade gjort en sån. Mm. Ja. Nu ska jag ner den där. Den där. Och den där. Jag funderar på om jag ska flyga och leta efter en stad så länge. En stad? Ja, en stad. För man skulle ju hitta något så här, ett skepp och hitta en Elytra-grejer. Jag vet inte ändå att göra. Just det. Det kräver lite flygande mest. Ja, kolla om det hittar någon komet också. Komet? Mm. Man ser ju lite grann på kartan som genereras i alla fall. Medan sen gör det där. Det är dubbla sådana här portaler här. Det ser konstigt ut. En på den andra. Det är som att det fanns en innan, så spånades det in en till. Men det kanske inte... Var det inte det från när jag råkade vara lite snabb och högerklickade lite fort då? Ja, fast det borde ju inte bli en gång. Det borde ju vara samma ändå. Ja. Ja, det är märkligt. Ja. Förresten har jag med mig Angel Block. Det har jag. Jag tänker ifall jag måste placera ut någonting och högerklicka på. Mm. Ja, om det inte vill klicka i luften den här. Ja. Jag ser ingenting här. Var har vi mina koordinater där? Jag vet inte vilken nivå de är spåna på heller. Men borde väl ungefär den här nivån. Borde se det på kartan där flyger förbi en, i alla fall. Ja. Så ser man kan zooma ut på kartan. Det kan jag. Man flyger rakt västerut kanske. Ska se vart står det. Ja, rakt västerut flyga. Så du vet ifall du åker in. Här hittar jag någonting i alla fall. Vad är det där för någonting? Syns någonting på kartan? Jo, där har vi en, där ser det ut att vara en komet. Det är en rund boll av... En stone typ. Så nu är de där arga på mig. Här har vi Dren... Ja, de är arga. Ender Draconum, Or och en stone. Och en sån här... Enderman. Ender Lily har jag. Kanske finns fler. I och för sig, vi har oändligt med enderpärlor ändå. Mm, det har vi. Det är mer att jag antar jag ska in i den här kometen där. Eller? Nej, jag behöver kometen sen för att... Men är det någonting inne i den där obsidian? Nej, jag behöver draconium dusten, för jag tänkte göra en egen... En egen värld. Men är det inte... Okej. Okay. Alltså du behöver ha mer än det som vi får fram genom att siva. Ja, jag ska absorba själva årblocket så att säga. Okej, okay. Ja men då ska jag inte göra någonting med den, utan jag ska inte plocka den heller.
Men är det någonting inne i obsidianbollen tror du? Du, det är ingen aning. Det måste vi kolla upp. Om jag hittar min pickaxe bara. Är jag blind eller är jag bara dum? Där är båda. Lite av båda, kanske. Ska man få ta sig in här någonstans? Utan att bli attackerad för mycket. Ajajaj, jag blev attackerad. För mycket. Nej, inte för mycket. Lite grann blev jag attackerad. Ja, det finns material. Det finns ores in i den här i alla fall. Draconium War. Oj, Ender Draconium War. Men om den är ihålig eller om det finns något annat inuti, det vet jag inte. Du har faktiskt ingen aning. Nej. Man måste ju vara, man kan ju inte kunna allt liksom. Nej. Utforska lite grann för det där sig. Där kom det igen, förlåt mig. Där satt den. Igen. Igen. Jag försöker dodge undan, men det går så där alltså. Ja. Ibland så kommer de så liksom så snabbt som man inte hinner reagera själv ens. Nej. Ja, nej, det verkar inte vara någonting annat i den här i alla fall. Än fler såna här Draconian War. Okej. Okay. Jag flyger vidare. Håller in i kontroll så flyger jag lite snabbare, kommer jag på. Ja, för jag tror jag höll in... Kanske höll in shift istället för... Jaha, nu menar så. Ja, men jag tror jag har spelat så mycket FPS-spel. Men här verkar det vara väldigt tomt. Jag skulle vilja ha liksom en hastighetsmätare. Hur fort rör man sig? Det tror jag var någonting. Ja, nej, det här var tråkigt. håller du på med någonting? Nej, inget speciellt. Vi kan komma tillbaka om lite stund om det är så. Ja, vi gör så. Jag tror vi avslutar avsnittet till och med. Det har gått 27 minuter. Ja, till och med det faktiskt. Ja. Ja, så, nämligen. Då säger vi... Syns vi om ett par dagar. Ja, precis. Tack för idag. Plus för idag. Ha det bra. Hej då! Hej då!